Tänk ta den första frågan. Vad är det ni S-kvinnor anser som den mest övergripande internationella jämställdhetsfrågan just nu? Alltså, vi tycker att det stora problemet i världen just nu är våldet mot kvinnor. Och det är vi glada också att FNs generalsekreterare nu uppmanar världen att dels ratificera de konventioner som finns när det gäller våld i hemmet. Och att också ta större kraft i taget våldet mot kvinnor. Just det. Ni skriver ju ert protokoll från det senaste årsmötet som jag förstår. Det här med hedersmord, att ni ska ta ut det på EU-nivå. Jag tänker på hur ska ni praktiskt göra det? Har ni någon strategi där? Ja, vi har våra ministrar. När vi hade en socialdemokratisk regering så tog de upp det och med andra ministrar från andra länder. Och i början så förnekade man att man överhuvudtaget de här problemen. Men bit för bit började de också erkänna. Det är klart, vi har inte regeringsmakten nu, men vi tar upp det på den europeiska nivån, alltså EU-parlamentet. Och därmed också får EU-parlamentet engagera sig mycket mer i de här frågorna. Ja, just det. Så det fanns ändå ett motstånd, men det började alltså inom EU stängt, tänkte jag. Ja, fast man vill inte ens erkänna att det fanns det. Intressant. Då tänkte jag på det här. Ni skriver att ni vill öka stödet i kvinnoorganisationer i Östeuropa i det här protokollet. Jag tänkte, kan du precisera det lite grann? Ja, alltså i Östeuropa så handlar det väldigt mycket om att försöka hjälpa dem organisera sig och få politisk makt. Så där vill vi väldigt gärna vara med och hjälpa till. Vi ska nu ha en konferens, men exakt om det är Litauen eller om det är Estland. Dels då handlar om trafficking, alltså många kvinnor från Östeuropa som dras till väst och används som slavar i sexhandeln. Så att vi försöker hjälpa de organisationer som då bekämpar sexhandeln. Så att ha utbildning, att informera unga tjejer om att inte luras in i affärerna. Det är arbetet för dem. Ja, så det är lite mer know-how, alltså strukturer kring, kanske rent ekonomiskt? Eller, ja, ekonomiskt hjälper vi också dem till exempel att kunna komma ut och berätta verkligheten. Men vi hjälper faktiskt också organisationer ekonomiskt att kunna trycka material, kunna ha möjlighet att kunna vara ute och resa. Ja, just det. Och för, jag tänkte på det också, för det finns organisationer nu, alltså till exempel ECPAT som håller på mycket. Det är väl mer child trafficking och så. Men ja, men vi har ett samarbete. Ja, ni har samarbete, ja, så ni är liksom, ja, okej. Okay. Och vi driver de frågor de tycker är viktiga att vi gör. Ni skriver också, det är lite grann samma, det här med att ni stödjer kvinnliga politiker i Pakistan. Nu gick du in på det på föreläsning, men kan du sammanfatta lite kort liksom, vad ett exempel på det arbetet? Ja, jag berättade ju det att vi till exempel var där, vi hade möten med kvinnliga politiker om hur man överlever en miljö med majoriteten män och på vilket sätt man måste stötta andra kvinnor, vilka politiska frågor man måste driva. Och just i Pakistan, det som är väldigt aktuellt, det är både kampen mot hedersmord och våldet i hemmet. Och sen nästa steg är ju faktiskt att kvinnors möjlighet att kunna arbeta och försörja sig själva. Men vad vi kan göra väldigt mycket är att stötta kvinnliga politiker och våga driva de här frågorna. Men också i våra partirelationer ställa krav på manliga politiker att de dels släpper in kvinnorna men också stöttar dem i de frågor som de driver. Ja, men det var vad jag hade. Så för att tacka.